Yes. Let's go. Det är nya skor, ny kedja, nya däck. Han har bara nya skor. Ja, snart har vi plockat 300 militärbacken. Galilea. Ja, just det. Här har vi varit. Jag är en gammal gubbe. Här fyller vi på lite energi. Ja, vi gör det. Ja, vi gör det. Vi får stanna. Don Quixote. En liten bit kvar. Det går bra. In i tunneln.
Calabria. Hade vi tagit om Jari hade varit med idag, men vi hoppar det. Vi kör på.